Han, Fibermannen, det går ju en unik miljö här uppe i Roslagen då. Det är ju öar som är både beklädda, både kala, det är sandstränder, det är klippstränder, det är en skiftande terräng helt enkelt. Ja, det är ju den stora farhågan man har som arrangör här, att folk inte är riktigt förberedda för den här extrema utmaningen här faktiskt är. Det är en klass 2-varning utfärdade då och 30 grader i skuggan, de kommer inte se någon skugga. Det är som kallas 22 grader i vattnet och det är helt unikt att det är så pass varmt. Så vätskefyllning är den stora utmaningen idag och många kommer att gå heta. Vi har klippt våtdräkterna och vi får hoppas att man kan kyla ner sig under vattenmomenten. Så att, och sen se till att vi hela tiden får resvätska. Men det är, nej, det är ju klart ett visst orosmoment med värmen. Vi får dricka ordentligt. Vi tänker nog att vi ska dra ner, alltså ta av överkroppen för då längre löpsträckor. Ja. Och att kanske dämpa tempot på löpningen. Vi måste dricka gott i depoterna och så sätta tempot efter det. Men det blir nog varmt, det är det ingen tvivl om. Ja, jag tror det kommer gå riktigt bra faktiskt. Riktigt skönt väder och det kommer kanske vara lite varmt på vissa löpningar då, men det är bara att fylla på med massa vatten och så. Ja, alltså jag är ju nybörjare i det här med swimrun, så jag vet inte riktigt vad jag ska lägga förväntningarna. Det är ha kul, ta mig igenom på ett bra sätt och få en bra känsla för det här med swimrun, så jag vill fortsätta. Thank you.
jävligt gött bara. Ont i armarna, ont i benen. Men gött. Ja, det var skönt. Det var tufft. Tuff start. Men vad fan, vi känner vi var starka på slutet. Ja, osponsrade. Det är skönt men varmt. Vi tar inte av oss direkt och det steker lite grann på de här långa löpningarna. Ja. Så det är väl det som var det jobbigt. Ja. Varför vann just ni till det idag? Därför vi är jämna. Mikael är kommunicerar bra och kör hela vägen. Vi simmar och springer hyfsat jämnt och bra. Var i år. Det var... Ja, det är så alger och grejer. Man var livrädd för att få kallsupar. Men man fick väl några, eller jag fick i alla fall en del små kallsupar. Jag tänkte att man blir inte sjuk nu. Det kommer väl sen.